Tinder är ett oändligt flöde av bedjande ansikten. Jag står knappt ut att se dem. Männen är som barnhemsbarn. I perioder snittar jag 3 dejter i veckan. Jag vet hur jag ska få dem i säng. Det räcker med att säga deras namn i konversationer. Att lägga huvudet på sne när de pratar. Att ifrågasätta lite. Att placera handen på deras axel när de säger något helt okej roligt. Men jag tänker att det här är en bok som handlar om unga människor och som kan läsas av unga människor. Men jag tänker också att den kan läsas av folk som har varit unga. Mm. Det är liksom inte tillrättalagt. Eller det är inte, man har inte tänkt sig att nu ska jag vara försiktig för att det är tonåringar. Eller, utan man har ju försökt reflektera över sina egna tankar och det man själv kanske var med om som tonåring. Uteplatsen. Några tjejer röker gräs på studsmattan. 2 killar halsar sprit vid en buske. Alexander står lutad mot staketet. Ljusröd skjorta, uppkavlade ärmar. Håret går i vågor ned över hans axlar. Jag har ett vinglas i handen och samlar mod. För mig tänker jag att vuxenblivandet är typ att man får jättemycket ansvar. Men också att det är mer som en illusion. För jag tror att när jag kanske var 22-23 eller någonting, då tänkte jag att jag behövde vara på ett visst sätt, för nu är jag vuxen och skulle så här iklä mig rollen som en vuxen person. Och sen desto äldre jag blev så fattar jag att det inte finns någon mall, utan att alla försöker bara vara sig själva eller hitta sig själva typ på samma sätt som man gjorde när man var yngre, fast kanske känsloskalan inte är exakt lika stor. Jag är ingen partypooper. Jag gillar fest. Jag gillar att ha människor omkring mig. Jag gillar det ända tills jag blir medveten om mig själv. Mina stora händer och mina klumpiga fötter. Och min jobbiga röst. Vi som har skrivit den här är ju alla relativt unga liksom. Och ofta när jag läser ungdomslitteratur så kan jag känna att det finns ett sånt glapp liksom. Att det känns som någon slags efterkonstruktion av hur tonårstiden var. Men nu har ju vi ändå en fot fortfarande i den här tiden liksom. Och det tror jag blir en väldigt ärlighet. Och också att jag tänker att de här texterna inte ger några jätteklara svar på vad som är rätt eller fel. Nej, utan precis. Att det är liksom olika nedslag. Man behöver ju inte mer pekpinnar. Nej. När man är ung. Du får inte göra det, fast du får göra det. Du är vuxen i det här sammanhanget, men du är barn här.